Jag jobbar som narkosläkare och veckopendlar just nu mellan Övik och Stockholm för att bli klar som specialist. När jag jobbar hamnar jag ofta på akutmottagningar. Ett av mina första arbetspass som nyexaminerad läkare var på en överfull akutmottagning. Det kom fram en sköterska som sa: "Hej Lars." Ett flygplan har försvunnit från flygledarnas radar. Jag kommer aldrig att glömma den känslan. Här står jag och ska försöka reda ut en möjlig katastrof. Dessutom en redan full akutmottagning. Efteråt har jag ofta funderat på mitt ansvar som läkare. Lars från narkosen. Här har vi Tommy, född 53, som kom in med hög feber och bukspärter. Hej Tommy. Jag möter ofta patienter som kommer till oss gång på gång i dåligt skick. Om de bara hade fått hjälp tidigare hade de inte behövt hamna på akuten lika ofta. Ja, hej, det är Lars från narkosen. Jag fick ut larm ner hit till akuten. Jo, jag vet att det är fullt. Vi tar trean och de får helt enkelt hämta från avdelningen. Jo, det måste bli så. Ja, men då kommer vi om 30 minuter. Tack. Jag har jobbat på många sjukhus runt om i Sverige och ser överallt hur man separerar på patienternas situation i små, små, isolerade bitar. Vården delas upp mellan kommun, landsting, primärvård, slutenvård och olika specialistavdelningar. Men vem är det som tar hand om helheten? Många sliter ont på akutmottagningarna för att det inte finns plats på avdelningarna. Sverige har lägst antal vårdplatser i hela Europa. Överbeläggningen har blivit vardag. Och vårdpersonalens sjukskrivningar skjuter i höjden. Nu fattas ologiska beslut långt ifrån verksamheten. Då tappar man förtroendet och går sönder. Det viktigaste för att hålla i en stressad situation är att man får bestämma själv och ha kontroll över situationen. Vi behöver kitta ihop organisationerna så vi pratar med varandra. Vi behöver sitta vid samma bord med ett gemensamt ansvar. Jag visste redan i högstadiet att jag ville bli läkare. Men det blev IT istället eftersom det var lättare att komma in på den linjen. Efter 7 år inom IT-branschen behövde vi göra drastiska nedskärningar. Då fick jag frågan: "Vad vill du göra egentligen?" Jag tänkte tillbaka på min dröm att bli läkare och få jobba med människor. Det bästa med det här jobbet är att man faktiskt kan göra skillnad i folks liv. När de mår som allra sämst ska jag finnas där och hjälpa till.